Hej och välkomna till Golfit! Tjoho! Detta spel som alla älskar sådan. Vad är det man ska? Nej! Mm. Ja! Nej! Du satte det! Vad fan gjorde du det där? Nej! Det blev ju inte hole in one! Yes, du missade! Nej, men det blev ju inte hole in one automatiskt. Är det collision på och sånt, eller? Ja. Ja. Inte jam. Nej! Nej. Nej, jag missade. Jävla skitspel. Alla spel är börjaste. Det finns alltså en genväg, en hole in one på varje bana. Nej, nej. Ja, fast nej. Det var ju tydligt att det inte var hole in one. Nej. Någonting nej, var det som var fel där. Nej, nu så jag Demon. Det är bara Demon. Fortsätt så. Jumbo. Börja ställa på fyra slag. Ja, 2, 3, 4, 5, nej! 6. Nej, men du närmar dig i alla fall. Så ja. Bara för att tillägga så gick jag på två slag. Ja, jag väntar på dig, men innan jag slår. Ja, men... General, jag hatar dig. Du var inte ens med mig. Du var inte med mig. Jag vill bara tillägga det. Hålet är precis ovanför plankan. Mm. Mm-hmm. Om ni inte såg den. Jag ligger ju sämst till. Så att... Ovanför plankan? Ja. Ja. Men vad fan? Ja, men det var inte det jag gick i. Nej. Jag gick i det du gick i oss. Nu ser jag, det där gamen där dimmen är ett hål. Där ja. Oh, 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 där ja. Var du lägger upp på mållinjen? Ja. Vi is, is not allowed. Not allowed. Fuck okay. Ska vi nej. Inte... Och där borta är hålet. Ja, men så borta. Åker jag utanför. Jag tror vi har sett samma hål igen. Min boll. Åh, jag tog ju alldeles för hårt. Jag flög över någonting. Alldeles för löst. Alltså, jag har 17 slag nu, alltså. Ja, det blir ett 7 slag för mig här inne. Jag har ju många slag som helst. Nej, jag slår också jättehårt. Dubbelbogey. Nej. Ja, i brunnen kan man sätta den. Jag vill ja, dit, men ner. Vad fan? Dit ner. Vi is not allowed. Jag tar det hålet då. Om jag kommer upp, tack. Oh nej. Vi hamnade inte rätt, generalen. Oh. Varför kan jag inte byta gubbe nu? Vad gör Demon då? Den här är ju... Jag var den enda som fick hole in one. Nej! Du landade på min boll! Och flög ut! Fan! Nu kommer han igen. Där! Ja, där du hittade ett litet där. Men varför kom jag inte in där? Nej! Där ja. Demon är bäst på detta spelet. Jag hatar det spelet alltså. Var rakt på? Ja. Ballade nu flyger han ut! 12. Okej. Okay. Och så är det bakom! Var det bakom? Ja. Det trodde inte jag. Inte jag heller. Men dra åt helvete. We is allowed. Så jävla troll. Vi är inte alls allowed. Jo, det står. Jo, det står. Nej. Där. Men kan du tycka på det? Det händer ju ingenting. Det är lite lustigt. Ja. Fick jag med. Nej. Jag har redan gått i. Ja, hur fasen fick du i den? Fan också. Så ja. Nej, för jag tyckte att jag tills hur löst innan, men jag kom inte. Och det slog dimmen på generalen. Alltså, dra åt helvete med. Nej, för hårt. Golfits. Ja, du får slå jättelöst. Golfits första rage quit. Ja, men jag har inte fått det innan, då kommer inte dimmen heller få det. En gång till. Samma hårdhet. Jävla. Ja, ja. Nej. Jo. Du måste gå till det va? Ja, bra. Ja. Här står det ingenting. Jo, det är V is allowed. Står det uppe på skylten?
Okej, det här var ju inte det lättaste. Nej. Vad fan? Nej. Men vad fan? Okej, då jag tar det. Vilken tunna hamnade du i, Jos? Jag vet inte ens. Jag tror den där. Nej. Till vänster. Ja, till vänster bak tror jag det var. Okej. Okay. We is not allowed. Nej. Så gick inte att göra. Nej, jag tänkte också där faktiskt. Men alltså, vad ska man? Ja, det är ju det. Runt det hörnet. Sluta kolla på V. Båda ni står kvar i spån, liksom. Nej, jag tror inte på vad ni gör. Ja, ni försöker ju lista ut vad vi gör. Vi följer banan. Ja. Ja, precis. Finns inte mycket val, liksom. Nej! Ja, man åker tillbaka till start där, ja. Ja, det var precis... Jaha. Ja, men för hårt. Det är ju normalt. Så är jag. Så är jag. Ja, jag kommer få 12 slag. Ja, du är redan uppe. Ja. Nej! Oh. Du satte det? Nej. Jo. Jo, det gjorde jag. Jo, det gjorde du. Gjorde fan. Ja. Nej! Jag är kapp. Men jag kom inte upp någonting. Men du fick... Fan, hur fick du hole in one då? Visst, men läste inte på Hinken så står det. Nej. Over here. Mm, pst, over here. Nu såg jag det. Over here. Ah, du var tvungen att ta i så flyger du över. Ah, okej. Okay. Ja, för jag såg att du drog på något ljud så in i. Ja. Nej! Dimmen, det fastnade jag också, Dimmen kan jag säga. Och han slet sitt hår! V is not allowed. Nej. Var något där, Dimmen? Yep. Någonting var det, men om det var rätt eller fel. Ingen vill slå. Nej, kör nu, Jumbo. Nej, kör du. Nästa. Blunda lite. Jag vill bara blunda med ett hole in one. Oh. Hole in one. Fanns ju ett som var asenkelt. Ja, det var, man såg ju det genom. Ja, men jag slår hole in one fast ett annat hål. Nej, men det är ju precis sådana hål överallt här. Ja. Ja, vi vet inte riktigt vart vi ska. Nej. Hallå, ja. Vad är just det? Jag hjälper ju inte dig någonting. Där. Nej. Är någon som har hittat något hål? Nej, jag har hittat ett hål, men fel. Ja, men hur kan vi missa tunnan då? Jag vet inte. Så, nu. Ja, jag missade tunnan också. Double boogie. Ja, jag missade tunnan igen. Ja, men. Jag vet inte hur jag ska sikta på. Sikta på den övre kanten, så att säga. Vad var det jag gjorde första gången? Så nu siktar du ju på under istället. Nu så. Så ja. Fuck! Jag såg den teleporten, men jag trodde inte det var samma. Varför slår du bakåt för Dimmen? Ass. När hålet är rätt fram. 70 slag. Ja, men jag kommer få skjuta om kanonen. Tjena. Förlorade jag ju ett slag på. Och fick 14. Och tiden gick ut. Nej. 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 No. Va? Det kommer jag aldrig klara att jag upplyser om. Jag hörde. Nej. Kan du, men kan du? Sakta men säkert. Oh, jäklar. Fuck, detta spelar. Jag vet inte ens vad man ska till börja med. Rakt över, va? 9 slag. Vad hittade du för fuskhål då? Det är precis efter kanten. Vad är efter precis kanten? Alltså, du fuskar ju. Nej, jag använder faktiskt inte V. Men jag scrollade ut med musen och tittade runt istället. Jag gjorde med det, men bara bakom berget. Jaha. Men jag tog ju för löst hela tiden. Jag tog ju hålet på... Jag tog det på 5 slag. Legit. Och du tog fuskhålet på 9. Ja, men jag tryckte på R några gånger. Jaha. Jaha.
Jag tar upp på skjulen dit. Det är inte riktigt bär. Bara rulla över kanten. Ja, bara rulla över. Ja. Hatar utspelet. Test your luck, no V. Jag tog tvärs. Oh! Satt den igen. Holding one. Nej. Ren röta alltså. Ja, det visste jag. Det är så mycket RNG på denna så att det är lite ingenting. Så ja. Precis. Andra hållet, jumbo. Ja, men jag kunde inte välja. Nej, jag vet. Jag har 87 slag. 87 slag. På hål 11. Jesus. Det är fan bra jobbat alltså. V is loud. You either up, either end up here or in the hole. Ja, V hjälper ju ingenting. Vilken tog du, Jumbo? Säg inte. Nej, jag vet. Det är hemligt. Ja, det var inte det. Inte den här. Jag når ju inte fram ens. Kom igen, kom igen. Jo, där. Yes! Han valde rätt. Jag såg nog vilken jag valde. Och så tycker du R och kör igen. Det är fan värt, alltså. Eller hur? Det är ju fusk! Lätt värt det. You don't need V, nej. Ja, oh, crap. Denna kommer vara piss. Oh yeah! Satt du den? Mhm. Ja, men... Men, ja då. Demon kommer ju dra upp sin DPI snart ut i helvete och bara... Men va? Jag träffade bakkanten så jag kom på framkanten och missade. Oh, det är så. Jag är på 9 slag. Åh! Oh! Det är andra gången jag gör så. Demon, jag börjar hålla med dig om det här spelet faktiskt. Det är precis som min hatt. Ja. Kan vi inte köra några normala där, ja. Banor? Det kan man göra så som jag. Bakåt? Ja, du skjuter bakåt, vallar den på väggen bakom dig. Jumbo stylar lite. Hmm. Ja, men det hjälper ju inte för att missa hålet för det! Ja, jag också. Inte jag heller. Jävla! Men du sitter fortfarande och analyserar. Vad hittar du där borta? Ingenting. Jag hittar vilse i skogen. Skjuter bakåt. Så är det. Åh, nära! Jag är riktigt nära. Gjorde du det också, Jos, eller? Ja, fast jag klarade inte det. Jag tog riktiga hållet. Nej. Skit sig. De slagen är de bästa slagen. Ja, ja. Alltså riktiga trickshots är ju de bästa. Jag tror att du skjuter rätt i gampen här. Nej. Ja, men det är det jag försökte, men det är en kant där så det går ju inte. De ligger ju jävligt bra här. Var det ett av dina trickshot? Det var min... Ja. Hallå. Goldfish är bäst. Trickshot. Så gjorde jag med och hamnade ut. Nej! Det är not trickshot. Bad. Men tiden är slut. Fan! V is not allowed. Alltså, vågar man då te det här? Nej, no, det skulle man ju inte gjort. Ska man vissa? Du klarar alltså det? Mhm. Mhm. Studsa på sista stolpen där det står bounce here. Vad var det bounce here? Vart har du den? Där, ja. Det står ju där. Okej. Åh, jag missade ju ändå. Min bara studsade iväg när jag gjorde det. Vad fan är detta liksom? Vad är bounce here? Shut the fuck up here. Men du har ju hålet där, det är bra. Man får inte gå där får man. Nu. Ligbana. Jag var stolpen! Jag tror du hade flygit 8 mil för långt annars ändå så. Det tror jag också, ja. Vad
Vadå, så... ska jag slå här tycker du? Ja, det var min tanke också. Tjena. Det blir en F eller en R. Men tycker jag på R så, så går man tillbaka till början. F så går jag bara tillbaka till föregående plats. Oh, heja! Oh. Heja! Och alla bara, oh! Så ja! Ja, så sitter jag heja på demon. Ja. V is not allowed, okej? Okay. Mm-hmm. Någon som vågar slå? Nej. Oops. Jag är på nästa bana. Jag ser ju sån lura. Han väntar alltid tills någon annan slår så han kan kolla. Nej. Däremot så väntar jag när jag har hittat fusket. Jaha. Fan. Alltså det var ju inte så mycket det var ju nästan lättare ditt håll. Ja, jag satte nästan på första. Gjorde du det? Nästan. Men jag hamnade fel. Ah, det, jag tyckte hålet var ännu längre bort utav hålet. Ja. Men det där var det där såg jag. Ja, yeah, såg jag. Oof. 8 slag. Du hade kunnat göra det på 2. Ah, men demon. Haha. Yes. Jag bara satte inte den där. Men det är ju, det är ju föregående hål ju. Jag tror det gör. Det spelar ingen roll. Nej, det ska funka. Nej! Ja. Jag satte nästan en Kobe från början. Nej, det är någonting som är i vägen där. Men vad? Nej! Nej! No. Jag studsar på kanten! Nej! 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 Men inget annat hål än någonstans som man kan... Jo, kita in sig. Borta till höger. Så om du skjuter rakt fram minimal. Här, generalen, och ganska hårt, så kan du landa vid hålet. Eller i hålet. Ännu hårdare. Den är snäppet. Ja, för hårt. Jag har valt att spela runt nu. Det är ingen sport. Oj. Sänk till DP infekt. Eller förlåt. Vem har sagt att golf är en sport? Ja, det var någon dum jävel som sa det. Trickshot. Kom sitt. Oj, det är trickshot. Oops. Jag hinner inte få i den. Nej, det blir svårt. Ah. Den blir jobbig faktiskt. Fan. Damn it. 135 14. Slag. Tyst. Och den är en all in one direkt. Nej. Va? Va? Alla åkte ut. Ja, jag har inte slått ett slag än alltså. Nej. Nej, men det brukar vara sådana banor på slutet när man bara åker och man får läsa text. Men den här går ju inte. Nej, men jag studsar ut. Min som har klarat det. Nu har jag kommit in. Aj, yay! Bygg ut varenda gång. Det gjorde jag med. General, hejdå. Nej. Nu så kanske. Men det är ju rätt många alternativ där framme sen. Nej, jag tycker på R och inte på F. Helvete. Ja, men tycker på F igen. Ups. Ups, ja. Den lilla missen där. Den körde jag också. Jag tror ändå men kista. Ja, men vad fan. Rulla i då, din... Du fick den nu. Nu måste jag ha fått den. Ja, tack. 12! 12! Åh, nytt hatt också! Jag fick nigeriska flagga. Jag fick en propellerhatt. Yay! Ja.